Hejsan och välkommen till denna episod av Motorsport idag podcast, och vi gör testpodden tillsammans med en utökad panel med Mikko Lakauri, F1-start och Roger Hemberg. Är ni redo att snacka upp testet och inför säsongen, boys? Absolut. Let's make it happen. Ja, jag tänker ni får styra vilken ordning och hur vill ni inleda? Ja, kan vi börja med att inleda med de tekniska förändringarna och designerna. Jag tycker faktiskt att bilarna ser ganska bra ut. Man börjar sakta men säkert vänja sig vid halon, tycker jag. Och jag gillar ju faktiskt att bakpartiet har den härliga slöttande designen igen istället för det kombiliknande hajfenan. Så att, först och främst att man börjar vänja sig vid bilarnas utseende, skulle jag nog vilja säga. Var ska jag börja? Jag hamnar i någon helt annan tanke. Var brukar finländarna börja någonstans? Var brukar finländarna? Vi brukar vänta på snön. Snön i Barcelona brukar vi börja med. Ja, det är sant. Den var också spännande. Ja, jag kan fortsätta spinna på lite medan du tänker då. Ja, men det gör jag. Jag är väldigt imponerad på hur många team som har kunnat avverka extremt mycket varv. Extremt lite tekniska problem. Bortsett från då McLaren som uppenbarligen visar. Toro Rosso har ett enastående record med Honda-motorn, vilket ju egentligen jag tycker vi ska börja prata om. Vi ska prata Honda och vi ska prata McLaren. Och hur ligger det egentligen till? Vart sitter problemen egentligen? Sitter problemen hos Honda eller sitter de hos McLaren, säger vi? Vad tror ni? Ja, jag skulle faktiskt skylla på McLaren. Jag menar, titta på alla andra Renault-team, alltså om vi pratar power unit, liksom som kör där, de har ju lyckats få det att fungera, så att det känns väldigt otroligt att man bara kan beskylla Honda. Sen kan det ju gott vara så att Honda i kombination med McLaren inte var bra, men man snackar ju om att motorn vibrerar sönder, man snackar om att motorn hade problem med kylning och mycket såna här saker, och sen så bultar man på den i en Toro Rosso och helt plötsligt så är den både snabb och tillförlitlig. Så då är ju frågan, vem är boven? Ja, och Honda går ut och säger now we have the freedom to build the engine like we want to, ungefär. Och det är klart, man börjar undra. Ja, men det har ju sagts från, eller ryktats från flera håll. Jag hörde det först i Autosports podd här efter första testerna, och så Janne och de snackade i Viasat F1-podden här igår om att McLaren, relationen mellan Honda och McLaren var sådan att Honda levererade en motor, och så sa McLaren att så här har vi gjort vår bil och den behöver passa i den här bilen. Och då måste ju Honda anpassa sig, vilket gör att då måste ju de göra saker som inte motorn är tänkt för, och vissa delar av paketet liksom inte tänkt för. Williams hade ju lite det problemet när de gjorde en för tajt bakände här några år sedan. Det hade ju varit jättebra om den funkat, men det var väl växellådan som inte fick plats, och så fick de ju ändra det, och det funkar inte riktigt som det skulle. Medan nu Honda med Toro Rosso har varit så att Honda får göra som de vill, som du sa. Och så passar Toro Rosso in motorn i bilen så som den är tänkt att vara, passa in. Liksom. Så att det är mer Toro Rosso som har anpassat sig efter motorn istället för tvärtom. Och jag tror det var nog där relationen skar sig lite med McLaren. McLaren hade lite för höga krav möjligtvis på Honda då, hur den skulle passas in, och motorn, ja, den funkar inte i den konfigurationen som McLaren ville ha den i, helt enkelt. Och det är många, många små grejer där som ska funka med kylningar och massa saker, så att ja, det var nog det som tror jag är största problemet. Sen ska man nog vara lite försiktig med att säga hur snabb Honda är. Mycket av deras tider har kört som antingen Hypersoft eller Ultrasoft hittills, så att de två däcken är nog lite snabbare än resten, men den är ju inte långsammast i fältet, om man säger som så. Jag tänker mer att det kanske det här är inte tillförlitlighetsmässigt. Sen så kan det gott vara så att Honda fortfarande ligger efter i den power output. Och det tror jag fortfarande att de har en liten, att de ligger lite efter där. Men frågan är ju när det kommer till ren tillförlitlighet.
så är det det som slår mig mest. Och så när man ser då att McLaren har problem nu, är det tredje gången de har totalt de har haft stopp nu, jag vet, med Renault. Jag har ingen aning, men det är, nej, man blir fundersam i alla fall. Ja, jag tycker det är fel att säga. Det har varit bilen annars. Det var därför jag menar, jag tycker det är fel att säga med Renault faktiskt i den kommentaren, bara för att McLaren har haft problem, punkt, skulle jag säga. Det går inte att skylla på motorn när man ser de andra teamerna, och då går heller inte att, tror jag som Mikko inne på, att säga någon direkt koppling att det är rent motorhaveri heller. Så att det är McLaren som har problem, punkt. Det skulle jag nog vilja säga. Och det är nog säkert att de har gått för djärvt i sina designer, gått för djärvt i sina konstruktioner, och så får de mäta upp det. Och det är väl inte alls förvånande, så att säga. Men så att säga, frågan är ju hur tillförlitlig den är när den står på Albert Park och ska iväg på startlinjen. Ja, jag ser en rubrik här att, från Alonso, och han säger att han skulle kunna skippa sista dagen, han är inte orolig, det kommer funka i Australien. Så att, men frågan är, låter det så nu för att de har en ny motor, och då utåt sett så ska de inte ha några problem. Sen får vi se efter en tredjedel av säsongen vad Alonso säger då. Han kanske kan hålla masken i en 7-8 race, men sen kommer det nog brista för honom, tror jag, om det inte funkar. Det kommer det nog göra, men frågan är om han kommer att sänka sin trovärdighet med att skylla på Renault, för det fattar han nog att det blir väldigt genomskinligt och han kommer tappa all sin egen trovärdighet. Han kan skylla på McLaren, det kan han göra, som han brukar göra när han hittar någon att skylla på. Jag tror precis som du, han kommer tappa humöret, han kan aldrig hålla sig, det går inte, han kan klara inte det. Men den gången så kommer han nog säga att McLaren har varit en besvikelse i så fall, tror jag. Mm. Och jag är nog ganska säker på att han har en klausul i årets kontrakt att han får hoppa av ifall det inte funkar, om han känner för det. Det är mycket roligt, för han har ju ändå varit med sen Honda kom in, så att det är klart att han är nog inte så sugen på att köra i McLaren om de nu, inte nu när de nu gör den här förändringen, inte heller få till det. Men jag undrar ändå, så du och jag har ju varit inne på det här massvis med gånger, men alltså man måste ju ändå på något sätt förundras över vilken destruktiv person det här är för ett team. Alltså jag tycker verkligen det. Han har varit destruktiv överallt på olika sätt vid olika tillfällen, och ibland mer eller mindre. Jag tycker att Alonso är en skitduktig förare, men han är en skitdålig ambassadör faktiskt, när det kommer till team i synnerhet. Absolut. Hans förmåga att bygga team, som du och jag har tjatat om tyvärr, är ju inte så bra. Så att jag ser inte någon anledning varför något annat team egentligen ska vara attraherad att anställa honom, även om man skulle vilja fortsätta köra Formel 1. Vi skulle ett midfield team dra extremt mycket nytta av både hans varumärke och hans talang, men nej, toppteamerna, där är han kört, tror jag faktiskt, överhuvudtaget. Ska han göra det nu med McLaren, som ska göra en revolutionerande comeback, men de tre toppteamerna, never, säger jag. Inte en chans. Nej, och sen är det många som blir avskräckta på grund av hans beteende också. Yes, precis. Och det går inte att reparera, men det är ju liksom när man såg dem ju verkligen vid fotlederna riktigt ordentligt, så att nej, men det är inte bra. Och så man tittar på McLaren-bilen, ser ju väldigt extrem och fin ut, men det är ju väldigt mycket mer orange än vad det är text på bilen, så att de har ju lite att fundera över och behöver ju verkligen leverera nu också, så att det är det. Då har vi egentligen betat av liksom Toro Rosso och McLaren då, för till viss del ändå, tycker jag. Är det något annat feature? Jag tycker att vi kan släppa Hale-diskussionen. Jag tycker liksom, man har som snackat om Hale, om den sitter där och den är som den är, så ska vi hoppa vidare eller? Det enda jag bara skulle vilja tillägga med Halo, det är väl att man får hoppas att det inte blir för mycket experiment med vindavvisande kepsar och sånt där som skulle ytterligare förstärka eller förfula den, utan hoppas att regelverket håller den någorlunda nere så att vi inte får se allt för mycket experimentella lösningar ovanpå Halo. Det är väl egentligen det enda jag hoppas nu, åtminstone. Jag har en liten fråga till er, eller så här, om just Halo, för nu Indycar kommer ju med den här windscreenen nu, liknande den som F1 testade. Och från de flesta håll så tror väl de flesta att Halo är någon sorts tillfällig lösning tills man har kommit på någonting bättre. Men ändå så känns det som att
FIA går verkligen all in med halon. Det är inte bara F1 som har fått halon. Det är F2 som har fått halon. Nya Formula E-bilen har fått en halo. Vilket en serie man kanske känner att de kanske inte behöver. Alltså, det är inte riktigt partmässigt. Samma. Partmässigt. Nej, nej. Så att det känns lite som att FIA ändå går in med liksom alla ägg i samma korg, trots att det ändå alla tycker att ja, men det är kanske en lösning vi har ett år eller två, men ändå monterar man på det här nu på alla bilar. Är det, vad säger ni, varför gör man det? Ja, men det är väl eller inte är det bara för att nej, men det är inte så himla svårt egentligen. Svaret är ju bara att det var ju bara den som var testad och utvärderad nog mycket att användas. Den var inte det windscreenen för Formel 1. Den var inte utvärderad tillräckligt mycket. Så att man har inte kunnat implementera den på bilen. Och sen plus då att lägga till då att det fanns förare som hade synpunkter på alltså hur den var att använda och hur den var att köra med. Så därför har man inte infört den och, i Formel 1. Och IndyCar måste ju ha den där lösningen just nu. Jag har pratat ju, som sagt, ni kanske har lyssnat på den intervjun med, som jag gjorde med Gabby Chavez som kör Harding Racing. Och vi pratade ju då om halon, och då var ju det, dels var det en säkerhetsrisk då när man då kör på snabba ovaler, att man att den skymmer sikt med mera. Och sen är ju så att IndyCar också har i åtanke hur bilen ser ut. Det är därför det är mycket av anledningen varför IndyCar-bilarna ser ut som de gör i år. Det är mycket för att de ska se snyggare ut. Så att det är en förklaring i alla fall. Absolut. Då kan vi släppa det. Ja, nej, tillbaka till som sagt testerna återigen. Alla andra team tycks prestera väldigt mycket varv och vara väldigt tillförlitliga. Marcus, om vi börjar nerifrån kanske eller så tittar vi på Sauber till exempel, så har Marcus gått ut och sagt att vi har trots allt mer en lära än andra som gör två stycken årsmodeller nyare motor och ska få det integrerat till en helt nytt chassi och så vidare. Så självklart kan man väl säga, om vi börjar lite underifrån, och spännande att se vad Sauber kan prestera. Kan de bli bättre än sist? Kan de liksom bli någorlunda etablerade i midfieldteamet eller inte? Men tillförlitligheten är givetvis bättre, men de har ju extremt mycket att lära för att ta i kapp det tappet som de har haft sen tidigare säsong, om man säger så. Ja, det ska bli kul att se vad de liksom kan göra. De kommer nog ligga efter i början av säsongen. Och de diskuterade i F1-podden om att de ändå ligger närmare de sista bilarna liksom än vad de har gjort exempelvis förra säsongen. Jag är inte helt säker på att de är det. Jag tror det kan gott vara att de ligger en 2+ sekunder bakom i början på säsongen. Just för att de måste hitta den här baselinen och liksom bygga. Det är ny motor, ny bil, helt ny bil och allt möjligt. Så till en början kan de nog ligga som ganska långt bak ändå. Men att om de bara kan hålla takten och komma med nya grejer, så kommer de snabbt i kapp och sen ligger de där och kan slåss med de tre sista bilarna liksom, eller stallen, beroende på hur bra mittfältet är. Det vet vi inte. Det ser ut som att mittfältet kommer att vara fantastiskt bra. Och då måste de ju verkligen appa sitt game ganska snabbt för att hänga med. Annars halkar de efter igen. Då kommer vi ju till ett annat team i den bakre skiktet då, säger jag då. Då säger jag Haas. Vad tror ni Haas kan prestera detta året när de stora teamen taggar upp och tar ytterligare kliv framåt? Ja, Haas är ett sånt här team som kommer att bli... Jag vill jättegärna ge ett skitintressant svar på det här, men jag tror Haas kommer att fortsätta att vara Haas. Jag ska utveckla vad jag menar med det. De kommer att vara där. De kommer att kunna ta poäng som de har gjort alla år. De kommer att återigen tappa i slutet. Alltså, efter Ungern och framåt kommer de att börja märka att de tappar, tror jag. Jag tror Williams kommer vara mycket starkare än vad vi tidigare har sett. Jag tror framförallt att Sauber kommer vara mycket starkare än vad vi tidigare har sett. Plus att de har ett bättre chassi. I slutet av förra året så
var ju chassit någorlunda balanserat och kunde jobba däcken på ett effektivare sätt. Så jag tror att Haas kommer få det tufft. Men Haas har ju en allians med Ferrari på ett sätt som ingen annan har. Så att, men jag tror ändå att utvecklingsmässigt tror jag de kommer att hamna efter. Har det inte Sauber egentligen en starkare allians nu än vad Haas har med Ferrari? Ja, men det är lite det jag menar också. Nu när vi är Alfa Romeo och bilen där. Jajamän, precis. Så att Haas är inte så vippat som andra team för Ferrari längre. Så att, vilket de säkert har insett också. Det tror jag säkert att de blir farsa om. Så att det heter Haas Maserati F1 Team 2019 ser jag som högst sannolikt. Ja, vi kan ju hoppas, för de är ju ett annat sånt där stall som inte har riktigt några stora sponsorer. Det är ju Haas egen liksom, och hans sponsor är ju hela stallet. Och det har ju varit okej nu i två säsonger, eller vad det är, hur länge de har varit med. Men han har ju själv sagt nu, Gene, att, och den här, vad heter han, Hofschnauscher, vad han nu heter, som är att det kommer ju krävas en sponsor av något slag framöver. Att man kan inte punga ut allting från egen ficka hur länge som helst. Så att, men som ni säger, jag tror också de kommer ta poäng i vissa race, precis som förra året, och andra race kommer de, i alla fall en av bilarna, absolut inte vara med, medan den andra försöker, och ja, vi får se. Men jag tror de kommer ligga åtta kanske, säger jag. Ja, nej, det är för, tror du. Nio. Jag har framme här själva teamstapeln här, och så kan man ju kolla på Haas, och så tittar vi då med Toro Rosso. Det är ju Haas och Toro Rosso och Williams där som jag känner är de team som kommer hålla lite extra öga på utöver då toppteamen, tänker jag. Jag fortsätter väl klättringen, ta kommandot där, och då säger jag Williams då. Eftersom vi redan har tagit Toro Rosso. Vad säger ni då? Jag tror de är där med Haas i år. Alltså. Jag tror det kommer krävas ett år till innan Paddy Lowe får ordning på allt så som han vill. Alltså, han kom ju in för, men alltså jag tror det är för tidigt att komma med något för bra nu. Förhoppningsvis kan de ju vara med och slåss i mittfältet och inte nere och harva med Haas och Sauber liksom, som det såg ut bitvis förra säsongen, att det liksom funkade inte riktigt för dem. Men jag tror att Stroll kommer ju förmodligen ha en mycket bättre säsong än vad Sirotkin kommer ha. Han har ändå mycket att lära sig och så vidare, så det kommer nog vara ganska tufft för honom. Men jag tror att det är en av de stora akilleshälarna också. Det är ett för klent förarpar. Jag tror att Williams till och med nästan får svårt att utvärdera grejerna fullt ut när de inte vet om de har rätt förare med rätt både erfarenhet att utvärdera det, men också rätt preferens i förar, ska vi säga, nivån, som gör att jag tror att Williams kommer lida. Man kan ju alltid diskutera hur stor påverkan har egentligen förarna och så vidare. Ja, om du har riktigt bra förare kanske det inte blir lika stort, men om du har två stycken mer eller mindre rookies, jag tror att det här kommer att vara stora kille säga för Williams. Ja, och för min del så jag delar mycket ditt resonemang. Vi kan ju kolla bilen till att börja med. Man kollar liksom bland annat Autosport, man tittar liksom, de har ju gjort väldigt stora förändringar där igen, så när det kommer liksom aerodynamiskt så där, och sen ser man ju att de försöker liksom att hitta de här lösningarna för att få luften att flyta över chassit så bra som möjligt och så att sen har inte jag analyserat själva hur bilen är i de långa svepande kurvorna och sådär. Så det är ju en sak, att designmässigt är ju ändå bilen ganska intressant. Sen förarparet, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är ändå inne på att Stroll kommer kunna få till det bättre i år än förra året. Och det gäller för honom är det bara att fortsätta att bygga vidare på det och hitta jämnheten. Det här som har varit problemet för bland annat Sergio Perez och Nico Hülkenberg till exempel, att Perez, han är duktig på att hushålla däcken, men han kan vara på podiet och så gör han en eller flera dåliga resultat och sen är han topp 6 och sen så här saker.
Så det är att hitta jämnheten där. Och för Sirotkin, ja, jag vet inte, jag vill heller inte helt utesluta honom. Jag har honom på Facebook och vi brukar prata ibland. Absolut, han är en trevlig person, men ja, hur han kommer att prestera, det vet vi ju inte. Men kan bli en steep learning curve ändå. Mm. Kommer Stroll åka omkring med fjolårsbil och köra veckorna innan som man har fått curlat med tidigare, eller kommer han liksom göra som alla andra förare att faktiskt köra på fredagar och lördagar och söndagar? Vet ni det? Nej, det har inte jag riktigt koll på. Det kanske någon av er kan spilla lite ljus på. Nej. Jag bara tycker det är ju liksom curl. Ja, skojar du? Nej, men det, jag vet inte. Det är väl jättebra att han har resurserna och pengarna och miljonerna att göra det, men det blir lite konstigt. Ja, nu är jag lite hård och kass. Vi går vidare. Jag säger namnet Force India. Mm. Oj. Här kommer vi till en svår. Jag kan säga, nu ska jag bara försöka vara realistisk först. Jag tror att de kommer att halka under Renault. Jag tror att Renault kommer att göra ett större steg i år än någonsin tidigare, sen de kom tillbaks i Formel 1. Så att Force India kommer att få se sig slagen av Renault i år. Det är vad jag tror. Men de kommer ju att fortfarande kunna vara där. De har ju Mercedes snurrande bak. Hur bra är Renault rent allmänt effektsmässigt när man ska plocka ut det där i det sista? Det är ju det som är det intressanta. Hur bra får de till chassit? De har ju alltid fått till ett chassit som har varit tillräckligt bra. Eller någorlunda bra. Med då Mercedes motor för att göra de här riktigt bra resultaten. Men jag tror att i år blir det svårt för dem att få ihop det. Sen så får vi se. Deras behållning är ju föraruppställningen. De har ju ändå en stark föraruppställning. Två relativt starka förare. Det får man ändå berömma dem för. Ja, absolut. De är ju vågade. Kör de inte ihop och sådär så tror jag inte att det blir allt för stora saker som händer. Men jag tycker ändå att det är ett team som man ska hålla ett öga på också. Det ska man göra på alla team. Men just det här, nu när man ser att det börjar hända saker med Renault, med Sauber som får in den backningen, hur de liksom utvecklar. För jag tycker ändå att de är duktiga på att våga göra lite vågade strategival. De vågar hålla förarna ute kanske något varv till. Och det kombinerat då med en bil som är bra, så kan vi få se många intressanta race från Force India. Jag tror ändå att de kommer att vara och irritera Renault till och från. Men jag tror att de kommer få tydligare teamorder år, därför att Force India är fullt medvetna om att konkurrensen i år kommer hårdna markant. Och då har de inte råd med det. Jag tror det kommer att ha tydliga teamorder i år. Jag tänkte just säga det. Att jag tror att de kommer halka efter. Kanske till och med så långt som sexa i mästerskapet. Beroende på lite på hur Honda-stallet klarar sig, så kanske de till och med blir sjua. Nu ska man inte, alltså testtider ska man ta med en jättenypa med salt, men det är trots allt tester och man ska inte köra fort, man ska testa sin bil och hitta setup och massa grejer, men det har ju inte sett jättebra ut tidmässigt på testerna. Och sen tror jag att det är så att det finns några anledningar till att jag tror att de halkar efter. Och det är dels att Renault, McLaren har blivit, tror jag, mycket starkare båda två. Möjligtvis att då någon till har kommit dit. Vi får se vem. Och sen, som ni säger, förarparet. Det är två, i alla fall i just det stallet, så är det två riktiga egoister. Jag har inte sett Perez som en egoist innan, men just i Force India så har det senaste åren så har det blivit en riktig snär. Jag tror det är för att de inte riktigt vet vem som, de är liksom på lika villkor och de känner båda att det är jag som ska vara etta, och du vet, det är den här tuffighten, precis. Och om inte stallet kontrollerar från början, om man gör tydligt att stallet går först, det räcker med att de tappar 1-2 poäng per race på att de slåss och håller på, då kommer de halka till minst sjätte plats liksom. Man måste ta det nu gäller det att ta poäng liksom för varje race för att klara av den här mittkampen, tror jag, för det kommer bli så tajt där, så att det kommer nog bli tufft för dem i år. Ja,
Det tror jag. Tror också, du får inte glömma, Perez blev petad från McLaren för att han var individualist. Han har alltid haft egentligen lite av det, men när han har varit första föraren i Sauber och så vidare, då har det inte synts. Men när han har blivit satt under konkurrens som Jenson Button i McLaren, Ocon nu och så vidare, då blir hans tuppfäktande och destruktiva teamplayer-egenskaper extremt synliga. Så han har ju blottlagt sig för att bli en förare i toppteamet totalt. Det finns ju inte en chans nu. Han får aldrig en bättre styrning än han redan har. För att sen Ocon, ja, är han individualist? Jag skulle nog vilja säga att Ocon har bara satt emot för att inte bli runthunsad och stampad på, måste jag nog säga lite färgat då. Jag tror att Ocon kan vara en skaplig teamplayer om han får en teamplay till teamkamrat. Det tror jag faktiskt. Men i det här fallet känner han bara att han blir totalt söndermosad och han kommer försvaga sitt eget varumärke om han inte sätter emot som ung, lovande förare. Så han har inget val. Det ska han ju absolut göra. Men jag får bara det här intrycket av, man tittar på intervjuer med han och så vidare. Så jag får lite det intrycket att det är värsta divan. Alltså det, det kan bara vara hur han ser ut och liksom uppenbara sig. Han kanske... Nej, men jag tycker att han kör och hans kroppsspråk ger mycket av den indikationen. Faktiskt. Men å andra sidan, man kan tycka vad man vill om det, men det är klart det måste vara det. Det här är ju en sport där du äter eller äts. Så att det är ju lite så du måste vara som person. Och han vill köra ett toppteam. Han vill köra ett toppteam och han har fortfarande möjligheten att köra ett toppteam. Då kan man ju säga att ska inte jag vet det fasiken, som han är i så fall. Alltså han har lite Alonso-beteende till och från, som jag ändå inte vet om det är tillräckligt attraktivt för ett toppteam. Alltså det är på gränsen för honom. Tåget börjar gå för honom faktiskt. Då ska man säga likadant om Verstappen då i så fall. Så att ja, den där gränsdragningen är svår. När han trycker av Ricciardo av banan i Ungerns GP. Ja, jag vet i fasen. Den han är väl gränsen i toppteam. Jo, men alltså om man är en sån tupp menar jag, så att säga. Ja, ja fast jag vet inte, det är någonting. Ja, men... ja, det är svårt. Det är svårt. Det är svårt. Jag säger McLaren. Ja, det här är ju den stora snackisen. Så det här blir intressant. Vi kan väl göra en novigare. Vi snackar igenom så drar vi alla i konstruktörsmästerskapet efter det. McLaren. Ja, då kör ju McLaren Renault. Tittar vi på... Jag tror ändå... det här blir svårt. Alltså. Om man får ordning på Renault-snurran där. Om vi tar i beaktning paketeringen. Tror jag att de kan hota Renault i alla fall. Beroende på hur bra Renaults chassi är. De har ju samma power unit. Men jag tror ändå chassit kan vara lite bättre på McLaren-bilen. Vi såg det redan förra året hur bra chassit var. Så att det tror jag. De kommer vara bra om de får till power uniten. Jag tror också att de har två bra poängplockare i sina förare. Det ska man inte säga något annat än att det är två stycken som kan maximera poängen ut efter materialets förmåga ändå i Van Dorn och Alonso. Diplomatiskt sagt. Ja, men jag tycker de är starka på att vrida ut det de kan båda två ändå. Sen kommer ju mycket väl Alonso börja klaga, men det betyder ju inte att han ändå inte plockar alla poäng han kan, om man nu säger så länge han kör, som ni var inne på. Så man får ju ändå säga, och Van Dorn är ju ändå en extremt mogen och bra förare för sin ålder. Och börjar han komma att säga, hitta rätt i McLaren, vilket han gjorde tycker jag sista året här mer och mer, så har de två stycken bra poängplockare som förmodligen likt Force India plockar mer poäng än vad egentligen bilen är värd, om man nu får uttrycka sig så. Ja, alltså jag tror de kommer vara bra i år. Nu har de haft en hel del problem med bilen. Inte så mycket med motorn vad jag förstått, utan resten. Och de har väl behållit ganska mycket av det de hade förra året. Konceptuellt vad jag förstått, utan gjort lite ändringar så som alla andra. Men det är samma sak här igen. Alltså jag tror det är lite så här att man har nog tryckt in en Renault i en McLaren, så att säga. Och det kan nog skapa lite problem, vilket de andra Renault-stallen möjligtvis inte har.
Men det verkar ju som att när McLaren-bilen nu funkar så funkar den bättre med Renault-motorn än vad ni gjorde med Honda-motorn tydligt. För den har ju gått snabbt och den har gått bra och de ligger ju ganska högt upp i tidsrankingen så. Och sen har de lite problem nu och det är väl kanske bra att de har problemen nu och inte sen. Med alla möjliga delar. Det var en skruv som, eller någon mutter eller vad det var som förstörde en hel dag förra veckan och grejer som de klagade på. Det var, så att det är små grejer och jag tror sådana här små grejer kanske de hade förra året också. Men då kunde de skylla allting på motorn för att den funkar ändå inte. Men nu kan de inte skylla på motorn längre utan nu när något annat är fel så blir det så tydligt att det är bilen det är fel på. Och det är McLaren det är fel på, inte motorleverantören. Eller någon annan av deras leverantörer helt enkelt. Men det är ju McLaren som får stå för det. Mm. Så att, men jag tror att så länge de nu inte har oljeläckor och signalfel höll på sig, sen så fel och annat så de blir nog, de kommer nog slåss som fjärde platsen med Renault kanske. Mm. Så femma, fyra, femma, sexa någonstans tror jag att de hamnar i år. Då rör vi oss till just Renault-teamet då. Vad säger vi där? Ja, det här är ju ett team som jag är extremt positiv till. Jag kan inte tänka mig annat att de kommer att vara där bakom Red Bull. Alltså best of the rest. Det känns ju som att det är ett team som är på uppsving. De har resurserna, de har expertisen, de har framförallt väldigt duktiga förare med Carlos Sainz, Hülkenberg, det är ju helt otroligt. Och så en annan grej som är intressant. Om man tittar på hur bilen utvecklades från Melbourne. Ni kommer ihåg det, eller hur? Hur den första som smällde bilen var Palmer i Melbourne förra året. Och så tittar man på hur värdelöst de var i kvalet. Och hur bilen utvecklades genom året. Genom mycket då på motorsidan. Men även då med vingsidan. Man liksom uppdaterade golv och såna grejer. Så man ser ändå att det börjar hända saker. Så att jag tror att det här är ett team som kommer att kunna göra väldigt stora saker. Speciellt kanske i Ungern framåt. Där, om vi då tar i beaktning när de här uppdateringspaketen oftast kommer. Mm. Ja, absolut. Jag tycker Renault har tagit fina steg. De är stabila, stabil uppgång och allting. Jag tror Renaults största både möjlighet och hot är föraruppställningen. De har egentligen två ganska starka, bra förare. Hülkenberg är ändå en stabil förare. Även om han väl har satt rekord i antal lopp utan att ha en podiumplats. Som jag tror att han bryter i år. Jag tror att något podiumplats skulle kunna göra i år då, om Renault är så bra som vi tror. Men det finns faktiskt en liten risk att Renault blir årets Force India. Det vill säga att de här två förarna skulle i värsta fall kunna börja tuppfäkta. För att Carlos Sainz vill visa att han är värd en toppstyrning. Och Hülkenberg är Hülkenberg. Han har aldrig accepterat att vara tvåa i team. Och han har aldrig behövt vara tvåa i team eftersom han aldrig har kört toppteamen utan varit den där bästa föraren i midfieldteamerna. Det finns en liten risk att vi får en Force India-konflikt i Renault i år, men jag hoppas inte det. Så jag tror det är ett av de få hoten som Renault har i sin sakta men säkert vidareutveckling framåt i tabellen hela tiden. Men jag tror de är starka, men pass upp på förarna. Vad gör de? Mm. Ja, vad ska jag säga mer än det där? Jag tror kanske inte det är samma risk med förarna som med Force India. Det beror på hur mycket de har haft seminarier i Force India såklart under vintern. Men jag tror Sainz, Hülkenberg möjligtvis är lika. Men jag tror Sainz är så pass mycket smartare förare så att han kan undvika det. Jag gillar Sainz så att jag tror kanske lite personlig åsikt där. Men jag tror han är så mycket smartare och han vill nog mer och han tror att det finns nog mer chans för honom att byta till ett annat stall högre upp om sett till hur läget är nu än vad det finns för Hülkenberg. Jag tror han har kommit så högt han kan. Så för Sainz att tuppfäktas och vara liksom på det sättet, det skulle bara skada hans möjligheter uppåt i så fall. Men, så jag tror han
behöver också vara smartare än så. Sen tror jag som ni säger, jag såg också att jag tror Renault kommer vara också mycket starkare mot slutet av säsongen. De kommer nog börja bra, men de kommer bli bättre och bättre allt eftersom säsongen går. De har ju resurserna som vi sa, och det var så förra säsongen också. De hade ju en bra kurva uppåt liksom. Så jag tror de är en av de stallen som kommer liksom ta störst kliv under säsongens gång, absolut. Medans om man säger toppstallen tar ju alltid steg, men det är lite försiktigare steg, för de kommer förmodligen slåss och de vågar inte chansa så mycket mer, medan Renault möjligtvis skulle kunna chansa lite mer med och ta lite större uppdateringar under årets gång och försöka ta lite mer platser och poäng på det sättet. Så jag tror de är nog som du säger möjligtvis en Force India att titta på, fast på ett annat sätt, att de kommer nog överraska som Force India har gjort. Då är vi inne i topp tre och då säger jag Red Bull. Ja, nej, det här teamet. Jag skulle jättegärna även här säga något sjukt intressant. Men jag tror Red Bull kommer vara precis där de var förra året i relation till om vi har det som måttstock. De kommer fortsätta utvecklas, de kommer säkert vinna något race här och där. Jag tror dock inte att de fortfarande är på nivå att kunna slåss om vinster så regelbundet som Ferrari och Mercedes. Jag tror inte att de kommer kunna vinna konstruktörs-VM, just för att de inte har, jag tror fortfarande inte att Renault har nog med power där. Förarmässigt så tror jag att Verstappen vinner kampen om vinster. Jag tror Verstappen har jäkla namma lite mer än Ricardo. För det såg vi bland annat förra året. Jag kan ha fel, men jag vill ändå sticka ut hakan där och vara lite kaxig och våga gå emot strömmen lite där, kanske, för vissa. Ja, jag fyller på dig med just den grejen. Jag tror att Verstappen kommer bli den starkaste föraren. Och det är inte bara för att han tar mest vinster. Det är att stallet kommer att börja fokusera på honom andra halvåret när Ricciardo har skrivit ett kontrakt med antingen Mercedes eller med Ferrari. Och de, Helmut Marko, de börjar då ge, så att säga, Verstappen lite mer favoriseringar i hur de lägger upp både strategi och material och sådär. Så att jag tror att Verstappen kommer vinna den interna kampen, men han kommer göra det av andra anledningar än rent sportsligt på banan, om jag får uttrycka mig så. Mm, för övrigt så tror jag nog att Red Bull kommer vara lite tajtare. Jag tror också att de kommer ha den placeringen. Vi kommer in på placeringen sen. Jag tror att de kommer vara starkare och stabilare. Men som du säger, jag tror fortfarande att Ferrari och Mercedes kommer att vidareutveckla sig ytterligare ett hack. Och då kommer kanske Renault-motor som ändå motor nummer tre, och det den stora problemet att i och med att de bara får ha tre power unitar i år, tror jag att Renault kommer dra det kortaste strået av. Det är de som kommer behöva hålla igen mest med tillförlitligheten, så att säga, för att få det att funka med tre. Det är de som tar mest skada av det nya reglementet med tre power units istället för fyra. Det kan också fälla ett avgörande för dem att de inte vågar gå så aggressivt. De har helt enkelt inte den möjligheten med Renault, tror jag. Mm. Så de kommer förlora mest på det. Du sa något intressant om motorerna, att det är tre power units. Kanske få organisera om mittfältet här. Nej, men alltså, ja, jag tror väl också att Red Bull kommer vara trea i år. Med en liten sån notis eller parentes att det beror lite på de två andra stallen. Jag tror att Red Bull möjligen kan plocka fler pallplatser i år och kan ta fler, vi säger i alla fall tredje, fjärde platser. Och om de kontinuerligt är på en tredje, fjärde plats så kan de, och sen vinner de lite någon gång och blir tvåa någon gång, så kan de nog ta andra platsen. Och det är det jag menar med att det beror lite på Mercedes och Ferrari här, för att om de från början har bestämt att redan nu att det är Vettel som gäller för mästerskapet i Ferrari och Hamilton gäller för mästerskapet i Mercedes, och sen är borta så Kimi får liksom köra andra fjol eller till och med tredje fjol, lite så här hur man tänker. Förstår. Så då kommer ju stallen tappa mycket poäng, tror jag. För då kommer tjurarna köra förbi dem. För då,
har de ingen chans att slåss på lika villkor från start. Liksom. Om, säg, om vi ponerar att alla får köra lika villkor från start, då, det liksom, då är det en sak. Då kommer Kimi slåss med Vettel och ta ett och två. Men om han är redan från Australien, är liksom, ja, du får backa upp Vettel och bromsa alla andra, så får vi se hur det går. Då kommer han sluta 4-5. Det kommer vara som förra året helt enkelt. Och han har liksom ingen go. Tyvärr. Och då kommer Red Bull ta fler höga positioner, två bilar, än vad Mercedes och Ferrari gör. Så det, jag tror, ja, det beror lite på de där två helt enkelt, hur bra eller dåligt Red Bull går, i alla fall första delen av säsongen. Sen kan de ju som sagt vara jättebra andra halvan, och då är de ju ännu farligare, och då kan de helt plötsligt börja, är de då nära toppen, så då får nog den som leder mästerskapet se upp, alltså, för att då blir det farligt. Oh, bra, och då kommer vi till varför jag säger Ferrari topp två lite grann, just med tanke på hur det brukar se ut trendmässigt på andra halvan av säsongen. Därmed sagt att Ferrari inte brukar vara lika stark i sin utveckling som Red Bull och Mercedes. Men när jag säger ordet Ferrari då, vad säger ni då? Ja, jag tror nästan att Ferrari kommer vara ännu starkare längre in i säsongen, liksom det här året. Jag tror att även som ni var inne på att Vettel kommer vara nummer ett. Jag kan inte se någonting annat. Sen tror jag att man har lärt sig ganska mycket av förra året. Så jag tror, som är därför jag säger, att man kommer vara starkare längre in i säsongen. Man kommer att försöka uppdatera lite oftare än vad man gör. För det har ju haft en historia av att bilen inte förändras speciellt mycket under säsong. Och det har blivit bättre med åren. Så jag tror att man kommer att kunna efter åtminstone Singapore och däromkring, så kommer man att kunna vara ganska med på väldigt hög nivå, och förhoppningsvis även efter. Men sen är ju det här under press, och med det här, i alla fall förra året, det unga tech-teamet man hade, finns det risk att man stressar fram sjukdomar eller problem i bilen och själva teamet som sådant. Jag tror också, precis som ni är inne på, att Vettel kommer vara en ännu mer uttalad första förare, och jag gillar Mikkos resonemang att det kan bli ett fall för dem i konstruktörsmästerskapet. Ett mästerskap som Ferrari dock aldrig har värdesatt särskilt högt jämförelsevis med förartiteln. De har också valt att gå med lite längre hjulbas, lite mer likt Mercedes, vilket innebär att vi kommer inte få se att Ferrari överglänser på de tekniska banorna alla. Ja, nu tänkte jag säga Singapore, men det var ju för att Vettel körde bort dem. Men om vi säger då Monaco, Ungern och andra tekniska banor, de kommer inte ha den specifika profilen i sin bil att vara stark på dem när de har valt den längre hjulbasen, utan de kommer helt enkelt fightas mer på lika villkor på alla banor. Och jag tror mer att bantemperaturer, bankaraktären, asfalten, sådana saker, det kommer vi säkert tidigt på säsongen se vilka bilar gillar varmare banor, vilka bilar gillar den lite kanske slätare kontra mer räfflad asfalten. Hur kommer det kommer vi se karaktär, men jag tror inte det kommer vara så tydligt teknisk liten bana versus snabb bana med långa svepande kurvor. Så att det kommer vara lite andra parametrar som kommer ta fram deras styrkor och svagheter nu när de har förändrat hjulbasen och lite andra saker. Ja, jag har inte så mycket tilläggare. Jag tror tyvärr, som ni säger, att Vettel kommer vara den uttalade ettan redan från start. Jag hade gärna sett att de gav dem lika villkor i alla fall, säg fem race, och såg till och med Barcelona exempelvis. För jag tror att Kimi, som hans troligen sista säsong, har en viss hunger i sig att bevisa och liksom visa för sig själv och alla andra att han liksom, och han kan ju racea, det vet ju alla. Men jag tror han är lite så här att, jag tror han tappar lite, kanske inte medvetet men omedvetet tappar han lite motivationen när han inte får chansen liksom. Man blir lite så här, vad fan. Jag vill säga en faktor till, och jag vill säga faktorn Verstappen.
Och vad jag menar med det är att Verstappen må vara en lysande förare och för fantastisk talang som han till exempel bevisade Brasilien, säger jag rätt nu när jag säger 2016. Men i alla fall, han är ju en otroligt aggressiv förare och jag skulle inte utesluta att det kan bli en hel del avåkningar mellan han och Vettel kommande år, om de ändå är med där uppe. Vettel är också ganska aggressiv. Givetvis kan Alonso, eller vad heter det, Hamilton också bli inblandad likt Mexiko i år till exempel. Men i synnerhet Verstappen och Vettel. Och har man då, som du är inne på, Mikko, valt att ge Kimi alla chanser, så kan de ha två starka kort så att Verstappen inte ska fokusera på att trycka Vettel av banan. Så det kan även vara väldigt strategiskt viktigt att ha två förare som plockar stabila poäng i början, så att inte en sån stinnig förare som Vettel ska få förstöra första förarens möjligheter och ge Ferrari ett platt fall, inom situationstecken. Sen beroende nu på hur början på säsongen utvecklas med resten av topptrion av stall, och säger att Hamilton drar iväg totalt med poängmässigt, då är det inte lönt att ha två förare som plockar av varandra. Plocka poäng och ligger tvåa, trea jämnt, för då tar man inte kapp ettan. Men säger att det skulle vara hyfsat jämnt. Det var ändå hyfsat jämnt mellan Bottas och Hamilton i början på säsongen förra året. Någorlunda. Bottas var ju med ganska länge. Men redan från början så högg man ju bort Kimi. Så han hade ju ingen chans att ta ikapp senare. Även om det hade varit så att Vettel hade totalt havererat efter halva säsongen, så hade ju Kimi aldrig kommit ikapp. Så på något sätt känner jag att man behöver ändå, antingen så ska Vettel vinna så mycket att de andra inte kan ta ikapp honom. Men om de andra, men om de andra är hyfsat jämna, då kanske Ferrari skulle tänka att vi måste ändå ha Kimi så pass nära poängmässigt att han skulle kunna liksom, skulle säsongen vända och Kimi är jättehet andra halvan och Vettel är iskall, då behöver Kimi kunna gå upp och ta den där mästerskapssitten som Ferrari vill ha. Men, ja, och bortse inte från Bottas betydelse till exempel i Rysslands GP, några lopp in på säsongen han plockar första platsen och därmed inte gav Vettel den, för du hade en hungrig Bottas som fortfarande var med och fightades. Hade det varit en Ferrari-effekt som du säger att Bottas redan var uttalad första före, hade han kvalat så bra, hade han racat bra, kort sagt, hade de gett racet till Vettel när Hamilton inte fick det att stämma, precis som du är inne på. Det var ju en styrka. Vettel hade tvåfrontskrig med Bottas och Hamilton. Och det kan hjälpt Mercedes i den delen av säsongen, om man säger 5-6 race, inte 10 race innan det började kristallisera sig. Att Bottas var ett pain i deras också. Så du har en viktig poäng där i den psykologiska faktorn, i att ge båda förarna energi att ta poäng mot sina rivaler. Ja, och inte tappa dem helt och hållet och deras värde. Så att det blir dockor som åker runt i cirklar istället för att man använder dem som spelpjäser på ett sätt att den motståndare inte får plocka för mycket mark på motståndaren i konstruktörsmästerskapet. Hade inte Ferrari varit så överlägsna 2000-2004, så hade deras taktik med en så klar uttalad första förare inte varit dem till gagn. Så är det bara. De hade inte haft det fördelet. Så det är jätteintressant som du säger, Mikko. Och då kommer vi in på sist men inte minst då, Mercedes. Jag måste bara ta en liten paus. Jag kommer alldeles strax tillbaka. Ja, du kan väl börja då, Duane, med vad är din bild av Mercedes 2018? Ja, gud, vart ska man börja? Teamet kommer ju att bara bygga vidare på det koncept som de har liksom startat upp. Och sen så blir det ändå kul att se vilken roll Bottas får nu. För om vi tar det som jag var inne på nu och kolla lite grann på hur det var förra året, så tror jag att Bottas kommer att få ha den där strategiska rollen. Jag tror att möjligtvis får de liknande, inom citattecken, lite flotation marks, möjlighet att prestera i början, men jag tror att det snabbt kommer att bli liknande, lite Ferrari liknande i hur de väljer att lägga upp racehelgerna under året. Och sen är jag också väldigt intresserad av att se vart Bottas hamnar efter årets säsong.
Jag skulle vilja säga så här, jag tror att sannolikheten är ganska stor att Mercedes börjar med exakt samma filosofi som de gjorde i år. Det vill säga att båda får möjligheten, men märker de att inte Bottas klarar av att hålla den höga, jämna nivå som krävs för titeln, så kommer de successivt börja ge logiska teamorder eller logiska uppmaningar, inte på det bryska sättet som Ferrari gör, utan helt enkelt de ger båda chansen i början, men sen så under tidens lopp så kommer de att skruva den balansen när de märker att det inte funkar. Så eller räcker jag tror till, helt enkelt. Ja, precis. Inte räcker till, är det ett mer rätt ordval. Så jag tror att de kommer ha exakt samma filosofi som de hade startat på 2017. Mm. Det man också ska ta med sig, tror jag, det är att det här är James Allisons första riktiga bil, eller ja, som han har fått satt gaddan i från ruta 1. Och underskatta inte James Allisons del i Ferrari 2017, som egentligen var då när han verkligen fick också utrymmet att göra den bra. Jag tror att han har rättat till diva-fasonerna på extremt bra sätt, därför att Allison är verkligen den som kan bygga smooth cars. Jag glömmer aldrig Renault 2013 när Grosjean och Räikkönen nästan kunde faktiskt ta titeln tack vare Allisons fantastiska bilbygge. Allison är skicklig och han kommer definitivt ha fått fason på diva-fasonerna. Därmed har Mercedes fått bort sin absolut värsta Achilles här, som ändå gav dem både konstruktörs- och förartiteln. Så att, har då Mercedes fått bort sina svagheter på sin enormt starka bil, ja, då kan vi ju förstå vilken extremt svårslagen maskin de sitter med. Och sen att sitta med föraren Lewis Hamilton i James Allisons modifierade och förbättrade vinnarbil sen året innan. Alltså kombinationen av det där. Det låter tufft för de andra, det måste jag säga. Men sen en annan sak som jag tycker han är duktig på, Allison, det är ju att skapa en bil med en hög, alltså ett hög medelvärde. Alltså en bil som är bra, men hög lägsta nivå. Ja, precis. Alltså en hög lägsta nivå och även med begränsade resurser. Då tar vi liksom Enstone, Lotusen till exempel då. Och sen då har han ju bara fortsatt och byggt vidare på det. Sen fattar jag bara inte varför Ferrari inte värdesätter det här bättre än vad de har gjort. Alla som de har sparkat har ju hamnat hos Mercedes, nästan. Och det är bara, man förstår ju inte. Nu är ju Ferrari har ju pengarna, men de borde ju ta vara på den här expertisen på ett smartare sätt, om vi säger så. Det är väl den lite italienska patriotiska som ibland genomsyrar det hela, som tycks vara väldigt märkligt. Vill också poängtera Allison har ytterligare en bra egenskap, och det är att han är extremt duktig på att historiskt sett i alla fall hitta en bil som samverkar extremt bra med däcken. Däckslitaget på Renault-bilarna då, däckslitaget på Ferrarin i fjol var ju nästan i flera fall bättre. De hade lite större fönster att jobba med än vad Mercedes hade otacksamt. Och har Allison tagit med sig den förmågan som jag tycker han har, den förmågan har han till med bättre än Adrian Newey faktiskt. Alltså att harmonisera däcken med bilen. Det tycker jag också. Ja, och gör han det med Mercedes, ja, då har ju Mercedes ytterligare en dimension. Så att, ja, man kan helt enkelt, om man vill, man kan dra så här, och man kan säga att Allison är lite ingenjör Perez på det sättet. Det här med att hushålla däcken, på samma talang han på att designa bil som kan hushålla däcken. Att ha den här uppfattningen och känslan och liksom visualisera och strukturera fram ett arbetssätt för att skapa en produkt som har en hög lägsta nivå och liksom jobbar däcken bra, och sen på många olika banor med många olika karaktärer. Det tycker jag är också imponerande att se. Jag menar, Ferrari-bilen kunde man ju bara rulla ut mer eller mindre, och den jobbar ju däcken fantastiskt på alla typer av banor. Det tycker jag var väldigt imponerande att se. Mm. Och även Lotusen var ju det. Speciellt när det var varmt så var det ju extra bra. Jaha. Jag har ju lite missat vad ni sagt här om Mercan. Men snacka om Allison. Ja. Kombination Allison redan är världsmästabil, Allison får bort diva-fasonerna, och sen att sitta med kanske världens bästa förare låter på pappret svårslaget, så skulle man kunna sammanfatta det. Precis. Ja, alltså jag tror så här, att de kommer vara väldigt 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 svårslagna i år.
Det har snackats om att deras bil lite under testerna nu ser lite nervös ut och den är lite si och den är lite så, men som sagt, jag tror tester ska man, tester är tester. Och kollar man tidsmässigt så ja, Red Bull ligger väl nu med bästa tiden 18.0 medan Hamilton har 18.4 och Bottas 18.5. Men jag tror hade Mercedes kört sin kvaltrim på den bilen så hade den nog varit nere i 17.0 nu. Så att, jag tror nog att alla kommer vara snabbare, men jag tror att Mercan fortfarande är precis som senaste åren, så de har fortfarande en lilla extra de kan kräma ur på något sätt och den kommer nog vara väldigt svårslagen. Ja, nej, jag kan inte se någon heller. Och den jämnheten tror jag de kommer hitta den här superdominansen någonstans i säsongen där kommer de hitta den här, det allting bara går som tåget för dem. Ja, och återigen Mercedes resta, eller motorn som minst hämmas av det nya motorreglementet med tre motorer. Det är inget snack om saken. De drar den stora vinstlotten. Renault drar nitlotten om vi nu bortser från Honda från topp-trion. Och Ferrari ligger någonstans mitt emellan skiktet och skvalpar i den, ska man säga, förändringen. Så att Mercedes drar nytta av detta. Det är inget snack om den saken. Ja, då så. Jag tar mig friheten och börjar dra en topplista hur jag tror att teamen placeras. Och sen får ni väl dra era också och fylla på då. Absolut, kör. Och det var ju faktiskt baklänges den ordningen jag faktiskt tog teamen. Det var därför det var lite komiskt. Och jag sätter Mercedes som etta. Dels kombinationen är liksom Hamilton och tidigare årets världsmästarbil. Och motorreglementets fördel för dem. Jag sätter Ferrari som tvåa. Jag tror fortfarande att de kommer ta fina kliv framåt. Jag tror att den längre hjulbasen och de bitarna kommer göra att de är än starkare i år. Men fortfarande inte nå fram. Jag sätter Red Bull som trea. De kommer vara starka. Verstappen kommer vara stark. Men jag tror precis som ni är inne på. De kommer vinna en del lopp. De kanske till och med vinner lika många lopp som Ferrari. Men tillförlitligheten med bara tre motorer kommer göra att antingen får de skruva ner grejerna för att klara sig eller så bryter de några lopp. Jag tror att det är det som faller ett avgörande till deras tredje plats. Jag sätter Renault som fyra. Jag tror att Renault kommer fortsätta gå starkt framåt och jag tror att kombinationen med en tillförlitlig bil, sakta men säkert bra förare och sånt gör att de tar en stabil fjärde plats med nöd och näppe före femman McLaren. Jag tror McLaren kommer vara råsnabbare på vissa banor men de kommer ha lite tillförlitlighetsproblem. De kommer vara svajigare än vad Renault är. Och dels för att det är ett första år med ny motor och de experimenterar mycket så tror jag ändå inte de når Renault fullt i poängerna. Men jag tror det kommer bli väldigt tajt om den fjärde platsen så att säga. Men jag tror att McLaren drar kortast tråd. Sen har vi ett hopp och sen tror jag vi har Force India. Precis som du var inne på Mikko så tror jag att de faller då i det här fallet från en fjärde till en sjätte plats i VM. Det som räddar upp dem ändå är att de har en Mercedes-motor som de drar nytta av i reglementet och två stabila bra förare som i år får mer teamorder för att ta alla poäng möjliga. Men det hjälper inte, de kanar ner ändå. Sjunde platsen sätter jag på Williams. De har en stabil motor men de har det klart svagaste förare i duon och det kommer att vara en nackdel för dem både för att få referenspunkter, erfarenhet för att utveckla bilen och så. Jag tror att de kommer starta halvdant men jag tror också att de slutar halvdant. De kommer inte vinna utvecklingsracet på något sätt. Åtta sätter jag Toro Rosso. Jag tror faktiskt att de kommer få bättre placeringar än de två sista nämnda teamen som jag kommer komma in på. Tack vare att de jobbar med Honda, inte mot Honda. Jag tror den åttonde platsen kommer räcka för att Red Bull ska hoppa över till Honda också. Jag tror att de kommer se lovande tecken på hur det utvecklas under året och hur samarbetet flyter och hur välvilliga Honda är att hjälpa till att bygga det tillsammans. Glöm inte heller hur mycket Honda kan föra över till Red Bull om samarbetet med McLaren också. Precis, det också. Och nummer nio sätter jag ändå Haas där. Jag tror att de får tufft nu att klara av när alla andra team steppar upp.
att hänga med i den utvecklingen. Och jag tror inte att de är Ferraris nummer två team längre så tydligt. Så att de har en tuff förutsättning. De har inte heller, tycker jag, den superstarkaste förarduon. Även om de visste kaxig och kan ta mycket poäng. Men förarna är inte bättre än vad bilen är, inom situationstecken. Och sist är jag precis inne som Mikko Linnin. Jag tror ändå att Sauber trots att blir sist. Och jag tror som Mikko inne på att Sauber kommer starta tufft. De kommer då utveckla skapligt och komma närmare och närmare och närmare. Jag tror också att de kommer ta poäng i år. Jag tror inte de blir liksom så poänglösa. Men jag tror fortfarande att alla andra team steppar upp. Och som Mikko var inne på, de har flera steg att ta för att komma ikapp det. Och det hjälper inte. Jag tror ändå att de blir sist. Mm. Jag kan väl köra min lista då. Den är väl ganska lik. Jag tror också att Mercedes är the team to beat. Och de resten kommer nog få svårt. Sen andra platsen lär nog gå till Ferrari i slutändan. Men det kommer vara, jag tror det blir tight med Red Bull. Jag tror det kommer bli riktigt tight. Framförallt därför att jag tror att, som jag sa, att jag tror Red Bull kommer ha två förare som tar högre poäng än vad Ferrari gör. Helt enkelt baserat på hur Ferrari kommer sköta sina förare och vad de kommer behöva göra, ha för uppgifter. På fjärde plats, oj. Ja, jag sätter nu också Renault på fjärde platsen. Här blir det lite svårt med, som du nämnde, det här med motorerna. För skulle det vara så att Renault-motorerna helt plötsligt, de inte håller så långt som det behövs, och de behöver plocka ut fler motorer, så kan det ju vara att exempelvis då Force India och Williams plockar mer poäng mot slutet av säsongen än vad Renault och McLaren gör. Men jag tror det räcker ändå till att Renault tar en fjärde plats. Femte, sjätte platsen tror jag blir, den blir tuff. Jag tror det kommer stå mellan Force India och McLaren. Och där blir det nog ännu tuffare. Jag tror att den första Renault-bilen som behöver ta ut en fjärde motor kommer vara McLaren. Troligtvis på grund av hur de kör den, helt enkelt. Och hur det är paketerat i deras bil. Att de kommer inte riktigt hålla på samma sätt. Så jag har svårt att välja femte, sjätte. Men det är antingen eller. Force India och McLaren är femma, sexa. Och möjligtvis jämnt. Sen på sjunde plats tror jag vi har Williams. Och på åttonde har vi Toro Rosso. Och jag lägger dem i den ordningen endast av tillförlitlighetsskäl. Att Mercedes-motorn håller bättre än vad Honda kommer göra i slutändan. Hade jag haft mer tillförlitlighet i Honda så hade jag satt Toro Rosso som sjua. För jag tror ändå att deras förarspar är lite starkare totalt sett än vad Williams är. Faktiskt. Och sen har vi Haas på 9 och Sauber sist på 10:e plats av samma skäl som Roger sa och som jag nämnt tidigare. Det var två ganska extremt lika, om inte exakt lika. Så får se om Dwayne överraskar oss nu då. Men om vi ska, jag kan ju börja bak. Jag tror att det kommer vara lite jämnt mellan Sauber och Haas. Men jag skulle ändå säga att 10 platsen ändå får gå till Sauber, just baserat på det kommer ta ett tag för dem att riktigt hitta rätt med, inte bara förarduon, men också med det här att pengarna kommit in och man kan helt plötsligt våga ta med riskerna som man kanske inte hade råd att göra tidigare. Hur kommer det att gå? Och så där. Så jag tror att de kommer inte riktigt att räcka till över en hel säsong emot motståndet som också då inte heller står stilla. Så jag tror att Sauber är 10. Sen efter det så tror jag ändå Haas. Alltså jag vet inte, det känns som att Haas inte kommer att kunna utveckla bilen på samma sätt som jag ändå tror att Toro Rosso kan göra. Så att jag tror att Haas är 9 ändå. Och
det får nog nästan bli så. Toro Rosso har ju då Hondan, och då är frågan hur bra är den, och det ska bli intressant att se. Men med James Key där, som är duktig på att använda och hushålla team med väldigt lite resurser. Om vi tittar på hur Toro Rosso-bilen har varit ja, de senaste två säsongerna åtminstone, så tror jag att de kommer att kunna ligga på platsen framför Haas av den anledningen, om de inte blir allt för hämmade av Hondan. Så det är mina förklaring till den placeringen. Sen börjar det bli lite intressant här om vi går och tittar där. Om vi ska kolla på sjunde. Jag tror ändå att Williams får vara där. Det kommer att ta tid för Paddy att få till bilen helt och hållet. Sen är det ju det här förmågan för de här nya förarna. För jag menar, Lance Stroll är ju ändå relativt ny. Att utveckla bilen med de begränsade resurser de har, tror jag de kommer bli hämmade av att kunna göra de steg som krävs att ta i kapp till exempel team som ja, Force India. Så att jag tror ändå att de får ligga på den placeringen framför Toro Rosso. Sen tror jag vi måste säga Force India på den sjätte platsen. Det känns som att de kommer att kunna ändå maximera sin begränsade resurser för det team som är Silverstone-baserat, och jag tror att de kommer att kunna nyttja sin relativt stabila förarduo om de då inte får liksom springa iväg med sina egna individuella ego-agenda som de då kanske har. Så att jag tror att de kommer att kunna hitta en bra nivå, jämn nivå, och kunna ja, befästa den placeringen i mästerskapet utan att bli alltför hotad av team bakifrån. Sen efter det så känns det ju som att McLaren är teamet som ligger på femte platsen. Jag känner inte riktigt att de kommer att kunna slå Renault riktigt. Kanske rent chassimässigt, men overall tror jag ändå att Renault gör de tillräckliga steg som krävs för att kunna slå McLaren. För McLaren är lite för aggressiv med paketering. Vi har ju sett att de har överhettat och inte fått till det. En liten bult ska inte göra att en hel dag försvinner. Lite sådana här saker kan jag se att McLaren kommer att göra som misstag. Så därför tror jag att de får den placeringen. Och sen Renault, fjärdeplatsen. Jag tror att Renault tar den placeringen. Jag tror att de blir best of the rest. För att de har en jämn förarduo i Carlos Sainz och Nico Hülkenberg. Och de är ett team som är på väg upp och har resurserna att utveckla golv, utveckla power unit. Så jag tror att de kommer att helt enkelt på grund av de ekonomiska musklerna och förare som ger bra och vägledande feedback, så tror jag att de kommer att kunna göra bra ifrån sig och få den fjärde platsen. Tredje platsen ger jag till Red Bull. Jag vet inte om man behöver utveckla det. Max Verstappen, Daniel Ricciardo har bra resurser, vågar och går oftast väldigt aggressivt och är duktig på att hitta mid-season, liksom hitta rätt i paketet, förhoppningsvis hitta rätt tidigare för att kunna vara med och slåss liksom senare, i ett senare skede i säsongen. Men jag tror ändå inte de kommer räcka till mot powerhousen som är Ferrari och Mercedes. Sen andra platsen tror jag helt enkelt är Ferrari. Jag tror fortfarande att Ferrari kommer att göra de här små rookie-misstagen när pressen kommer från Mercedes. Så jag tror inte att de kommer att kunna rå på Mercedes. Plus då sättet som Ferrari dikterar förare i relation till Mercedes, så tror jag också det kommer påverka dem i konstruktörsmästerskapet. Sen kan de säkert vinna förarmästerskapet, men det är ett helt annat mästerskap med en helt annat fokus. Och sen Mercedes, de kommer helt enkelt att låta förarna få race om det, om det då inte blir en Spa 2014 vill säga. Och sen har de ju allt, de har ju 1500 personer i Brackley och i, som de har att använda sig av. De har James Allison, de har Toto Wolff och de har alla möjliga människor. Även motortekniken tror jag från Ferrari har även blivit anställd av Mercedes. Jag tror att de kommer ha nog med expertis för att kunna hålla den här jämna nivån, och de har heller inte gjort en revolutionering av power uniten. Så jag tror att Mercedes vinner konstruktörsmästerskapet 2018. Mm. Vad tråkigt för våra lyssnare att vi är så överens, va? men då får vi se om vi har rätt eller om vi har fel. Så enkelt får man väl konstatera då. Ja, precis. Jag hoppas att jag har någorlunda rätt ändå. Men jag försökte det här, våga jag. Men alltså, det känns lite så baserat på vad man har sett. Sen så hoppas jag att man kan vara lite mer
on the edge inne i säsongen, men det känns på något sätt så, jag vet inte. Så att, om vi ska hoppa tillbaka till Haas, alltså jag vet inte, jag gillar inte den där uppställningen alls. Mm. Nej, det blir spännande, absolut. Men först och främst nu så ser vi fram emot de två sista testdagarna. Då kommer det i alla fall, Mikko var inne på det, då vissa teams sandbaggar ju, och givetvis kan de sandbagga hela testet ut. Men det kan också visa sig att de sista dagen börjar faktiskt att göra lite kvalsimuleringar, så vi faktiskt får lite utkristalliserade tider. Det hade ju varit fantastiskt kul om så var fallet. Så att vi går ju till de två mest spännande testdagarna såklart, i och med att de kan börja visa lite mer true pace. Det vore ju lite roligt. Mm. Sen, alltså om man pratar lite tidigare, så här, om man tittar på de bästa tiderna som har varit, Ricciardos från idag är ju den bästa hittills. Men den tiden är ju gjord på en Hypersoft. Mercedes ligger efter då med Ultrasoft-tider. Sen båda McLarens tider är ju Hypersofts, och Toro Rosso ser på Hypersofts, och det är 1908 i princip. Alla. Så det är många stall som har kört den här Hypersoft-däcket, och den kommer ju inte vara tillgänglig på alla, så många barn har jag förstått. Så att, nej, absolut. Man får ju liksom tänka att vissa av de här tiderna kommer ju vara minst en sekund långsammare på vissa stall, så man får ju kolla lite vilket däck de har kört. Som man säger, som det snabbaste Renault har kört är N22, och det är på N20-0. Science, och det är på mediumdäck. Och mediumdäcket borde ju vara kanske, säg, i alla fall nästan 1 till 2 sekunder långsammare än Hypersoft-däcket. Det är nog 3 snäpp. I synnerhet på en kall Barcelona-bana. Exakt. Så då får man ju se att om då Renault hade kört Hypersoft, hur snabb hade den varit jämfört med McLaren och Toro Rosso, 19.8 då, som ligger, alltså det är knappt, det är 20.0 och 19.8, det är ju ingen skillnad. Nej. Det är 2/10, så det är ju, ja, det ska bli kul att se om alla kör kvar simuleringen, framförallt sista dagen då, troligtvis. Och det skulle vara fantastiskt in en 16-tid. För det är väl det som har tippats att man skulle kunna komma ner i nu. Nu är det lite kallare där, så det vi får se. Men... Och det hade varit fantastiskt kul om Renault blandade sig i trion. Det hade varit riktigt, riktigt, riktigt roligt faktiskt. På många sätt tycker jag de är värdare Renault som team. Så att det hade varit jättekul om de överraskade oss. Mm, och sen tycker jag det hade varit kul att se hur Hülkenberg hanterar liksom det här att vara i presssituationen i relation till att verkligen fightas med andra gubbar också. Det hade varit kul att se, för att man har ju pratat mycket om Hülkenberg, hur bra är Hülkenberg, men att han får vara med i den här typen av fighter skulle vara kul att se hur han klarar av det. Med det sagt tycker jag väl att med de typ 1 timme 12 minuterna som hittills har gått, så börjar det vara dags att avrunda det här, och det var bra för att göra en rejäl podd, och jag hoppas att ni har uppskattat den. Jag var jättekul att samtala med panelen igen, och vi ska återkomma efter de två då testdagar som är kvar och summera dem, och sen så är det bara att få lite abstinens igen och vänta på racet i Melbourne, och det ska bli riktigt, riktigt kul. Jag vill tacka alla för att ni har lyssnat på Motorsport idag, podcast Formel 1 podd, testpodden, och tack så mycket till Mikko Lakauri från F1 Start och såklart Roger Hemberg. Tack så mycket. Tack så mycket.